Punkt 8. Kyrkogårdens växtlighet. Medverkande trädgårdsingenjör Linnea Cornelius. När det var dags att bygga ut kyrkogården anlitades länsarkitekt Allan Berglund. Han ritade 1936 ett väldigt tidstypiskt förslag med ett klassicistiskt formspråk. Han hade mjukt välvda linjer i symmetri, en rak entrégång med trappa upp med kyrkan i fonden. Den gamla och den nya delen avgränsas av en då synlig bäck som idag tyvärr inte syns för att den har blivit kulverterad. Om man skulle titta tillbaka på kyrkogården 1936 och jämföra med idag, hur skiljer sig växtligheten tror du? På den tiden var det mycket mer lummigt skulle jag kunna tänka mig mot vad det är idag. Det finns självklart fragment kvar av det gamla. Det vi ser både träd och buskar som står lite mer för sig själva. Så man kan tänka sig att tidigare kanske fanns en mer tydlig kant eller en allé eller liknande. Det finns inte kvar idag, men de gamla träden finns kvar. För att skilja den gamla och nya kyrkogården åt så planterades tujor nedanför stödmuren. När man är på kyrkogården så märker man tydligt av nivåskillnaderna. Den lägre delen är den nya och den högre delen är den gamla kyrkogården. Tujorna ser man på flera ställen runt om kyrkogården och ringar in kyrkogården tillsammans med lindar som idag står på Örgrytevägen. På den nedre delen är de väldigt karaktäristiska måbärsäckarna ständigt återkommande tillsammans med sirenbuskarna. Här finns också ett ganska stort antal rhododendronbuskar som är karaktäristiska, som står framför allt mot Örgrytemotet till. Om man då ser till växtligheten idag, kan man säga då att det fortfarande är ett klassicistiskt formspråk som präglar kyrkogården? Ja, det kan man verkligen göra. Man ser det ju självklart tydligast på den nya delen där det verkligen går igenom det klassicistiska. På den äldre delen är det inte riktigt så tydligt.